Här har jag ansökt om ett bostadslån på 100 000 euro från Aktia. Jag har valt en lånetid på 25 år och räntan som banken föreslår i det här skedet är 2,5%. Det betyder att jag varje månad betalar tillbaka 450 euro och 46 cent. Räntans andel av 450 euro är 211 euro och 37 cent. Det här är alltså enbart räntorna. Lånetiden är som sagt 25 år och jag kommer att betala tillbaka 300 månadsrater. Totala räntorna är intressant. Jag kommer alltså att betala tillbaka 100 000 euro plus 35 136 euro och 51 cent.